Vad är det du vill ha? Är det den? När fick du den? När fick du den? Vad gjorde du då? Sprang ni? Ja. Gjorde ni? Ska du visa hur ni sprang? Oj! Och sprang ni så? Ja. Och vad gjorde alla kompisar då? Heja. Heja, heja, sa kompisarna. Ja. Ja. Mamma. Nej, jag vet inte. Heja, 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 heja. Kom igen, Lilly. Kom. Oh, när fick du den? Kan du ta nappen och berätta när du fick den? Vad gjorde du när du fick den? Ja, ni sprang. Och så fick du en sån. Åt ni vindruvor sen? Vad gjorde kompisarna då? Kika i bänken Satt de allihopa. Men vad gjorde kompisarna när du sprang? Vad skrek kompisarna? Heja. Ja, gjorde de. Hejade de på? Oj, sprang du runt? Wow. I alla sina kompisar. Alla dina kompisar. Lilly, kom. Lilly.